Hej och välkommen till City Skylines här hos Candoris. Här har vi vår lilla stad som för tillfället bara heter Flodstad. Men i förra avsnittet så döpte jag hela avsnittet till Lilla Flodhamlet. Kan man ändra det? Får jag inte? Jo, där, tack och lov. Lilla Flodhamlet. Så. Nu heter den så, hoppas jag. Så, nu heter den så. Och vi fortsätter bygga, tror jag. Om vi lyckas. Vi får se. Vi går plus ganska bra för att vara en sån här liten stad. Och i alldeles nyss så uppdaterades mitt spel. Det har kommit en ny downloadable content som är en fotbollsarena. Jag misstänker att jag inte kan placera ut den för att min stad är alldeles för liten för det. Vi kan inte ha en fotbollsarena, men vi kommer att undersöka det i framtiden. Och det kommer liksom, om jag förstod det rätt, så kan man alltså ha fotbollsevenemang liksom, och det kommer skapa lite kaos i trafiken och sådär. Så det är en intressant grej de har lagt till. Även om jag är inget fotbollsfan överhuvudtaget själv, så är ju själva liksom den grejen väldigt intressant. Nu ska vi se hur vi ska bygga ut staden. De vill ha mer bostadsområden. Och jag skulle egentligen vilja ha kvar det så här. Jag tror att jag fortsätter åt... hur ska vi göra? Åh, vad dimmigt det är. Jag ser ju liksom väldigt dåligt. Så här dåligt såg vi inte i förra avsnittet. Oj, där blev vi Worthy Village. Så nu ska vi heta Worthy Flood. Nej, så kan vi inte heta. Nej, jag vet inte. Men Worthy Village. Vi kanske ska heta någonting. Worthy... Ja, vi byter. Vi kan köra så här. Worthy Flodby. Worthy. Jag kommer inte på något bra ord för det på svenska. Worthy. Jag menar, vissa ord är väldigt svåra att översätta till svenska. Det blir inte bra liksom. Okej. Men här ska vi ju ha lite... Aha, det är natt. Det är därför jag ser så dåligt, tror jag. Det ser så blankt ut. Nej, det är dimmigt. Och mörkt. Okej. Här ska vi i alla fall ha lite... det här blir liksom ett lantställe. Och de måste ju ha någonstans att bo ute på landet också, väl? Så jag känner att vi gör så här. En liten väg ut hit. Jag trodde att den var enkelriktad och det var verkligen inte meningen. Då tar vi såna här jättejobbiga sandvägar. Egentligen gillar jag dem inte för de kör så otroligt sakta på dem. Men det passar. Det passar in i det här området. Så vi gör så. Här kan några av dem få bo. Jag hoppas att ni inte hör min hund. Hon låter lite. Hon är lite frustrerad för att hon vill ut. Men hon har skadat sig så hon kan inte gå ut. Eller kan och kan, men hon får inte. Hon får inte röra sig för mycket. Men det är inget farligt. Hon har bara stukat ena tassen. Så det är ingen fara med henne. Jag tycker att de kan få bo så här fint längs här omkring. Helt enkelt. Bara så där. Som ett litet lantställe. Gör vi lite så här utstickande vägar här och där. Och så får de ha odlingen här omkring. Så har de nära till jobbet. Alla bönderna. Här vill jag ha en till väg som går typ så. Okej. Det måste ju räcka. Och vi behöver ju ha lite affärsområden och sånt här också. Nu ska vi se. Nu ska vi vara smarta och placera dem så nära som möjligt till att börja med. Här. Så. Nu kan vi få den här brushen istället. Det är mycket enklare att måla dit de här zonerna. Så. Där kan de få bo.
Så. Och så ska vi dra lite el och vatten dit. Och de har redan börjat bygga där. Och nej, nu fick jag lite bråttom med vattnet här. Vi drar den rakt ut hit. Så. Och kanske bara så här enkelt. Du måste inte alltid följa vägarna. Så. Nu har de vatten där och de behöver ha el där också. Så det ska vi fixa genom att dra en lina. Nej, nu sa jag väldigt fel. Men genom att dra en kraftledning där igenom. Väldigt fult, men den kommer att täckas senare av nya såna här zoner och sånt som vi placerar ut. Och de vill fortfarande ha platser att bo på, vilket jag tycker är jättebra. Så de kan få bo i det hörnet där också om de vill. Och vi kan fylla ut de här delarna också här. Så. Och så väntar vi lite grann med att göra det här till industriområde, för att jag vill inte ha det som ett vanligt industriområde. Jag vill ha det som lantområde. Vad låste jag upp förresten? Jag går ju snart upp i sån här level igen. Men ja, vi har låst upp distrikter och policies. Det var precis det jag ville ha. Men innan vi levlar igen, det går ju lite fort här, så vill jag kolla. Är det här distrikter? Ja. Distrikt. Kan jag få liksom göra paint district? Men jag vill ha en stor. Där. Det var den jag letade efter. Det här. Distriktet. Oops. Hur tar jag bort här? Så. Okej, det här lilla distriktet som vi byggde i förra avsnittet. Det ska heta... Nej. Det här ska heta Lilla Flodhamlet. Bara för att. Inte Strawberry Park. Nej. Det heter Lilla Flodhamlet. Hur byter man namn? Där. Okej. Lilla Flodhamlet. Default European. Vi tar default där. Okej, och så har vi... Här har vi Worthy Flodby. Kommer ni på ett bättre namn till Worthy, så säg till. För jag vill inte blanda svenska och engelska. Och jag har gjort det till min grej att jag har allting på svenska, eftersom jag ändå YouTubar på svenska. Här kommer vi ha Worthy Flodby. Det räcker med Flodby, va? Eller, nej. Worthy. Alltså, hur säger man det? Worthy på svenska. Snälla, hjälp mig. Värdig, nej. Värdiga Flodbyn. Det får den heta. Inte för att jag tror att Worthy innebär värdig, men Värdiga Flodbyn. Så. Det heter det här området nu. Och glöm inte att trycka på enter när man byter namn. Florence Park. Mäh. Där skulle jag ju byta namn. Värdiga Flodbyn. Så jag tycker ju att den här staden behöver ha ett eget namn. Flodstad. Vi går tillbaka till Flodstad. Så. Okej, så de behöver ha arbetare. Vi kanske ska sätta in lite skolor och sånt förresten. Är det pausat eller är det... Nej, ja, det var pausat. Vi behöver ha lite skolor och så behöver vi ju ha vårdcentral. Men vi börjar med skola för att det känns som att skola är viktigare än hälsa. Men alltså, om de lär sig saker så kan de ju sköta hälsan bättre. Alltså kunskap är makt. Så. Vi kanske har råd med en vårdcentral också.
Ja, den ska vi ha här borta i... Inte i Strawberry Park. Jag bytte ju namn på det stället. Men den kan vi ha här i närheten av den skolan där. Vårdcentralen. Och så ska vi byta namn på den, ja. Du skulle ju heta Lilla Flod Hamlet. Byt namn på den. Tack. Så. Tack. Nu heter det Lilla Flod Hamlet. Och här har vi Värdiga Flodbyn. Och nu börjar efterfrågan på bostäder sänkas lite grann. Egentligen borde jag sänka eller ta bort det här med natt. För nätterna, man ser ju ingenting på nätterna. Speciellt när man spelar in så blir det lite tråkigt kanske. Jag vet inte. Ni får säga till vad ni tycker om det här. Att det är mörkt och vi inte ser någonting. Men vi gör lite bostäder här medan de fortfarande vill ha någonting här. Och var det inte så att jag numera kan sätta in vad det är för distrikt här. Kan man få se. Nej, jag har inte låst upp det här. Jo, Industrial Specializations. Ja, jag kan göra det. Jag kan göra det. Det här ska bli mitt lantställe. Men de har inte så stor efterfrågan efter industri just nu. Förmodligen, oj, nu vill de ha poliser hit. För det är ganska hög brottslighet. Firehouse och polis. Vi har verkligen inte råd med något av det. Jag blir lite stressad av att min hund håller på och tjuter. Alltså hon tjuter inte, men hon piper av frustration för att hon vill så gärna ut. Men hon får inte. Jag tycker så, alltså jag känner mig så hemsk, men inte mitt fel. Men nu pratar vi inte om hundar. Nu pratar vi om ökad brottslighet. Det är jättemycket brottslighet här. Hamlet. Det står inte bra till här. Vi behöver verkligen en polisstation. Jag tror att vi ökar farten här så att vi faktiskt får in mer pengar. Så att vi får råd med ett polishus. Men vi behöver också ha en brandstation. Vilket är viktigare? Vad ska vi prioritera? Liksom? Jag vet inte. Hur mycket kostar det här? Den kostar 12 000. Så det har vi snart råd med. Den här kostar... Vad kostar du? Nu är vi i en tiny town. Så vad har vi? Parks. Yes, allting kostar jättemycket. Jag behöver ha mycket mer pengar. Så match security. Vad är det? Den känner jag inte igen. Okej. Cykelvägar, jättebra. Kanaler, det har jag inte sett. Jag sa ju att det var länge sedan jag spelade det här spelet, så jag har inte sett allt här. Kanaler, vad spännande. Parker, karusell, kan det vara, är det här helt nytt? Kanaler, jag vet inte, för det var ju en speluppdatering här och där kom ju karuseller och grejer med också och fina så här botaniska trädgårdar och grejer. Så fint. Så det kan ju hända att det här är helt nytt, det här med kanaler också. Men jag har inte råd med något av det. Så tack så mycket, men vi får vänta och avvakta. Fast nu har vi ju fått lite pengar, så jag tror att vi prioriterar polis här. Polisen får vara precis vid vårdcentralen här. Så det täcker bara Lilla Hamlet där. Så vi skulle behöva en polisstation här också. Men det har... Alltså... Nej. De är lite strömlösa där. Men det dröjer nog inte länge till innan de har byggt. Så att vi faktiskt når dit. En brandstation sätter vi där. Eller ska vi ha den närmare industrin? Det är väl brandstation? Nej, jag var inte inne på brandstation. Tur att jag inte satte ner den där vårdcentralen där. Så om de är här så når de
hela området. Det är ganska knapert här, men de når dit. Den får vara precis vid polisstationen då, här. Där har vi brandstation. Så nu har vi en polisstation och en brandstation och så har vi två skolor här i Flodstad. Och så har vi påbörjat. Räcker inte elen till eller? Åh nej. Elen räcker inte till. Det är det som är problemet. Så vi behöver ha fler såna här vindkraftverk och ska vi sätta såna här? Jag tror att vi har några till här. Sen får vi nog börja sätta några här också. Nej, men vi ska ha några här för att det här är ju ett landställe. Jag tycker att det passar in med vindkraftverk i det här området. Även om det kommer inkräkta lite grann på deras hushåll här. Så är det ju bra att ha lite olika ställen för dem. För att om det slutar blåsa på det ena stället så kan man ändå få el ifrån det andra stället. Och där tog ju mina pengar slut. Men vi får hoppas att det här vindkraftverket räcker för de här hushållen åtminstone. För de är ju inte så många. Okej, det ser ut som att det gick bra. Eller? Japp, de slutade blinka. Tack och lov. Och nu vill de ha fler ställen att bo på. Gärna för mig, för jag behöver ha mer folk här. Så jag sätter det här som bostäder. Snart kan jag ta bort de här kablarna. Så onödigt att man ska placera dem och sen blir man av med dem. Ja. Det är onödigt. Jag tror att jag gör så här. Om jag tar bort den kanten där. Eller den yttersta tomten där. För att om jag tar bort den här så kommer det här bli en fyrkant till slut. Och då är det liksom tre rutor som inte blir utnyttjade alls. Så då är det bättre att jag sätter det här som gröna områden. För då drar den el därifrån och så kopplas det här igenom och ut till värdiga flodbyn. Alltså industri, de vill verkligen inte ha mer jobb, men jag vill sätta ut dem i jobb. Jag vill verkligen ha ett så här bondgårdar och grejer här. Så jag tänker fixa det. Då gör vi så. Tror jag. Jag vill ju ha det lite så här realistiskt. Att det ska se ut som en riktig stad. Och då går ju vägarna faktiskt inte i perfekta fyrkanter. Det är väldigt sällan man ser det. Så jag tänker att jag gör lite så här konstiga vägar här. Helt enkelt för att det kommer se snyggare ut, hoppas jag. Vi kör så här. Och så drar vi en liten väg här igenom så att de kan välja vilken väg de vill ta dit. Och så får det räcka så tills vidare. Då ska vi se. Det här är farming industry. Så. Har jag markerat den som farming nu? Ja. Det kommer kosta mig lite grann, men det är okej. Vi kanske ska ha lite såna här butiker här i också. Någonstans. Jag vet inte vart. De drar ju, när man farmar, när man odlar saker, då drar man också. Men hur sätter jag? Där, så var det. Och när man håller på och odlar och så, så blir det också, de drar mycket mer vatten. Så det måste vi tänka på. Men det är okej. Tills vidare, hoppas jag. Vi får dra lite mer ledningar här. Vi planerar innan vi sätter ut det här som industriområde. Så. Okej. Och så är det en liten plutt där som inte har något vatten. Vi drar den hela vägen dit. Och så drar vi den dit.
och dit. Så har vi vatten i hela det området. Jättebra. Och då så. Nu vill de ju bara ha så här affärsområde. Jag tror att vi kan ha det här lilla hörnet som affärsområde kanske. Eller räcker det med 4 affärer? Kanske? Varför är inte det här markerat som några rutor? Det tycker jag är lite konstigt. Vi hade placerat en skola här, va? Jag tror det. Här ser vi i alla fall att de här behövs inte längre, så vi tar bort dem. Hur var det man gjorde det? Hur tog man bort saker? Jag kommer inte ihåg längre. Där var den bulldozern. Ta bort. Ja, ta bort. De är bara fula. Så de vill vi inte ha det här. Så. De vill ha mycket mer affärer. Det får de inte just nu. De får leva med det här. Jag tror att jag uppgraderar den här vägen här till en bättre väg faktiskt. Uppgradera vägar. Det var den. Upgrade. Och så tar vi så. Hela den här vägen kan åtminstone vara av asfalt. Så kan de här innervägarna vara av sand. Så. För då kommer de köra lite saktare där och det kan hända att det blir lite trafikstockningar och grejer, men jag tycker det är fint, så jag bryr mig inte. Okej. Jättemycket bostadsbrist, så vi kör med mer bostäder här då. Så. Och här kan de också få bo. I hela den här får de bo. Men vi får inte använda upp allt utrymme till bostäder, för här ska de ju faktiskt börja odla saker. Men några kan få bo här fortfarande. Så, och där kan de också få bo. Så, den lilla plutten. Nej, jag hann inte. Den rutan vill jag ha in. Eller kanske hela vägen där så att det blir jämnt upp där. Okej. Ja, av någon anledning så vill jag göra det här till en bostadstomt och så kanske den. Åh nej, nu kommer de inte få någon el. Okej, vi gör lite mer affärer eftersom det verkligen är stor efterfrågan efter det. Men jag tror att jag sätter dem någon annanstans, typ här. Och kanske där. Och lite affärer här. Jag hoppas att det är okej med allihop. Jag sätter dem lite vart som helst här. Så. Okej. Så kan vi ha lite affärer längs med den vägen. Så. På vägen in till flodbyn så kan man handla. Jättebra ju! Okej, nu blir musiken väldigt jobbig. Jag hoppas att jag hörs. Alltså, snäll. Jag hatar den här låten för den är så obalanserad. Den är hemsk. Jag får nog fixa det genom att gå in i options igen och sänka. Jag hoppas att jag inte har blivit helt överröstad av spelljudet. Och jag hoppas att jag inte har sänkt det för mycket så att ni inte hör spelljudet överhuvudtaget. Jag kan ju liksom inte hålla koll på hur det låter förrän jag redan har spelat in. Och då är det ju för sent att ändra på någonting. Men nu blev det plötsligt natt. Och de har väldigt litet intresse av industri, men jag tänker fixa det nu. Och även om jag inte ser någonting, men nu ser vi ju rutor åtminstone. Så vi kan markera det här som industrier. Förhoppningsvis så ska de börja bygga bondgårdar där. Jag testar med de här tre först för att jag vill att de ska bygga ut dem först så att de här får el. För att jag satte dit en grön markör lite dumt. För de kommer inte ha någon el förrän det är byggt här. Så. Nu vet jag inte hur länge jag har spelat in. Jag ska bara kolla det lite snabbt här. Ja.
Jag tror att det börjar bli dags att avrunda här. Men innan vi stänger av så kan vi kika lite grann på vår lilla flodstad. Värdiga flodbyn. Ja, det ser ju väldigt värdigt ut. Det är väldigt stort. Om man tänker sig liksom att det här skulle representera landet. Så här ser det inte ut ute på landet liksom. Det gör det faktiskt inte. För man bor väldigt långt isär och alla bönderna har varsin gård liksom och sådär. Men det är lite svårt att efterlikna det i det här spelet. Så de får bo tätt ihop och det kanske är bra. Det sparar kanske på resurserna att man är mer trångbodd på det sättet. För då behöver man inte tänka lika mycket på kablar och liksom dra massa el åt alla håll som bara går i tomheten liksom. Här uppgraderas allting, husen och så. Och vi har ju faktiskt låst upp parker. Vi ska sätta dit lite parker. Vi hade låst upp lite sådana här nya parker. Det kanske vi ska testa. Plaza. Vad är det här? Basketball. Wow. Det är en av de här nya sakerna. Så vi har råd med den faktiskt. Så vart skulle vi kunna tänka oss? Vid skolan. De får spela basket bredvid skolan. Det passar ju ganska bra tror jag. Så nu blev alla jätteglada. Eller de flesta. Och så vill de plötsligt bo jättemycket här igen. Åh nej. I nästa avsnitt måste jag planera ut ett nytt bostadsområde till alla. Men det får som sagt vänta till nästa gång. Nu ska jag gå och gosa med min hund. Jag hoppas att ni har det jättebra idag. Precis som alla dagar som jag alltid säger. Ha en fantastisk dag. Glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera på min kanal. Om du vill se mer av Cities Skylines här på min kanal. Hej då!